Ursäkta, en snabb fråga. Följer du oneware.se Ja. på TikTok? Ja. Snyggt, du följde! Vad tror du det kan vara för någonting? Jag vet inte, kanske ett bälte. Ett bälte, okej. Min fråga är så här. Vad gör ni på Drottninggatan idag? Vi ska kolla Halloween-kostymer. Vad ska ni klä ut er till då? Katter. Katter! Ska du också göra det? Ja. Du vet ju att kameran är riktad ditåt. Ska ni gå på så här, Gröna Lund eller? Ja. Vilken är er favoritattraktion? Typ Jetline. Men den är ju avstängd. Ja, jag vet. Men annars typ Monster. Har jag åkt Monster eller? Ja, jag tyckte om Monster. Ja. Vad tror du det kan vara för någonting? Ett bälte. Ja, du gissade rätt första gången också. Men det är ett bälte. Det är våra mockabälten från Oneware. Hur nöjd är du? Jag är jättenöjd. Tack Hur så nöjd? mycket. 1 till 10? 11. 11! Okej. Det här är alltså våra mockabälten. Vi har 3 storlekar, 3 färger. Om ni är intresserade, klicka hem ett sånt bälte så gör ni det på oneware.se.